i dagens video. Var ligger Coop? Kan vi hitta dem? Vi får se. Och här håller jag på att leta efter den första. Och ja, de är uppe 7-22 och de har Kronas apotek. Det finns även många andra apotek och livsmedelsaffärer också. Men i alla fall, var ligger detta? Det ser ut att vara ett mindre. Står de på lastbilen där? Och ja, det är gjort någonting stora, men jag tror inte vi ska lita på den lastbilen faktiskt. Vi får gå ut här. Jag vet faktiskt inte om den här kartan är lätt eller inte, om den är svår. Men det är Coop-butiker i Sverige. Där har vi centrum Vilan. Vilan står det, inte Villan. Det har varit lite snurrigt här. Har vi en Primac. Så vi är ju inte i något köpcentrum, är det inte. Kristianstad. Du kan cykla till Kristianstad. Eller Kristianstad. Hur säger man det? Jag vet. Man säger Kristianstad. Det ligger här. Här har du Kristianstad. Och du kan cykla dit. Okej. Här stod det specialistkliniken. Eller vad stod det? Specialistkliniken. Veterinär Ubbesväg. Specialistkliniken i Vä. Du kan cykla till Kristianstad. Där. Åt det hållet. Österut. Här. Vilan. Vi såg ju någonting med Vilan. Vad var det vi såg med Vilan? Centrum. Vilan 5,5. Här har vi då Jula. Vad är det vi letar efter? Coop. Jag håller på att batcha en del videos så jag slipper i sista sekunden sitta och spela in videos som vanligt. Men vi är här någonstans i Vilan. Är vi? Men vi får gå lite häråt och se. Vi har Prim. Var har vi? Är det här Vilan eller? Det var ju Vilan 5,5. Eller var det någonstans här ute? Önnerstad? Är det 5 kilometer här? Nej. Vilken väg är vi på? Vad heter vi? Ja, det är många frågor. Jag har inga svar. Men vi kan se om vi kan hitta det. Här har vi en väg i alla fall. Vad står det? Eriks Menvedsväg. Menvedsväg. Det var svårt att uttala det. Har vi någon Menvedsväg här? Slättegårdsgången. Torrgatan, Poppelvägen. Långbro, Halsten, Slätt. Olof Molins väg. Jakobsväg. Ja. Det kan vara någonting vi är på spåren. Men jag tror att Vilan är lite för stor. Jag tror Ica tog gå i Önnerstad. Ja, vi får gå lite längre till. Det här kanske inte var lätt, den här kartan. Det kanske är svårt. Vad står det där? Vi är ju här i närheten i alla fall. Vi sponsrar Emilet. Tack för att du blippar Emilet. Inte sponsrar. Skepparröv, nej. Står det? Skepparslöv, jo. Men är vi då in? Här har vi en blå skylt. Nu har vi en blå skylt. Det är mycket bättre. Här har vi skyltar. Rickarum Ovesholm. Japp. Rickarum känner jag igen. Har inte vi varit där i någon video? Skriv om ni kommer ihåg det. Vad har vi här? Spettkakor. Ja, vi är ju inte spettekakor. Det var lite konstigt. Spettkakor var det här. Det var inte spettekakor. Annars är ju det. Kristianstad. Vänta, här har vi har Mosslunda. Vi har Kristianstad norrut. Eller nordöstut. Ja, Kristianstad nordöstut. Kristianstad nordöst. Vad har vi? Skeppslöv. Skepparlöv. Nordis. Vänta, nu måste vi... Där har vi Kristianstad. Där har vi Vä. Här har vi. De har shop där. För den går där. Coop i Vä. Kan vi vara Coop i Vä? Ubbesväg. Tack. Vi har hittat. Vi går tillbaka. Det här måste vara Coop i Vä. Det här måste vara Coop. Vi har Prim. Vi har biltvätt. Där har vi Prim. Vi står utanför Coop. Vart tog Coop vägen? Kopp. Ska vi se. Där har vi Coop. Om vi tittar så där. Västerut. Om vi tittar västerut däråt. Alltså, då har vi Prim där. Ja, tack. Coop. Då måste vi stå här. Alltså jag vet att vi står mitt emot dörren, men vi står ut Coop där. Och vi står ända här ute. Byggnaden är där. Det var lite svårt där. Kan vi gå framåt? Det kan vi. Och där har de ändrat entrén också. Det var inte snällt. Ni ser här, det ser inte likadant ut. Eller det gjorde det faktiskt. Det gjorde det.
Okej, vi står mitt emot. Frågan är om vi står vid den vägen. Det går en gångväg där. Det är inte en bilväg, vi har bilväg precis på andra sidan. Ja, men då måste vi vara här. Här måste vi vara. Vi tar och trycker här, det gör vi. 4999, vi var där borta. Men vi står ju mitt emot. Här måste ni skriva en kommentar. Visst var vi här mitt emot entrén på Coop. Vi var ju inte här borta. Ja, vi kör. Det blir inte 25 000 i denna. Och i denna video heller då. Kan vi konstatera. Här har vi ett nytt Coop. Det är öppet 7-22. Det här ligger i något centralt ställe. Vad kan detta vara? Någonstans. Det är Coop Extra också där. Eller så ändras bilden. Japp. Det var ett grönt och ni såg här. Vi går tillbaka. Då såg ni. Här är gröna Coop. Här är gröna Coop och så går vi här. Och så vart det gröna Coop där. Men ni såg det, Coop Västra där. Jag orkar inte gå där. Där, Coop Extra. Ja, jag orkar inte gå tillbaka mer. Nu går vi här. Där hade vi ju en väg förstås. Kungsgatan, ja, det är inte så speciellt ovanligt namn om vi säger så. Kungsgatan finns i de flesta städer, bland annat i vår huvudstad. Här har de lägenheter precis bredvid vägen. Jag vet att vi bara går på måfå här nu. Där var ABF, va? Var det inte det? Jo, ABF gör en annan värld möjlig. Ja, men var är världen möjlig? Det är det som är frågan. Gnistan. Sala ligger här uppe. Där har vi Eskilstuna och Enköping. Skultuna, här har vi Sala. Så vi är vid Coop i Sala. Men kan det finnas flera eller är det bara en? Här har vi Coop. Och här har vi Kungsgatan. Ja, jag tror vi har hittat det. För vi var ju inte utanför. Vi är ju innanför är vi. Och vi hade Uppbäst väg. Och här har vi Coop. Men då är frågan, har vi svenska räddningsprodukter där? Eller vad är det här för väg? Vad heter vi? Vilken väg är vi på? Vi är på Kolgårdsgatan. Är det där Kolgårdsgatan? Nej, här är vi Kolgårdsgatan. Just det. Nu vet jag vad vi är. Vi hade ju parkeringen där. Vi står ju där. Infarten är där. Vi har den emellan. Vi står precis i den. Nu måste vi vara... Nu kan vi inte vara fel. Vi måste vara här. Vi gissar. 5000. Det är inte över. För den feta tanten sjunger. Vi kör igång med nästa. En ny Coop. I någonstans ser du som första... Ser du som andra stället. Är vi tillbaka? Nej, det är vi inte riktigt. Det är gult. Och vi kommer in här. Folktandvården i Skåne. Och det står vårdcentralen i Svalöv. Så jag tror vi är i Skåne. Och Svalöv. Nu är grejen där. Nu ska jag komma ihåg var i Skåne Svalöv ligger. Jag har inte varit där. Jag har varit i Skåne men jag har inte varit i Svalöv. Jag kan inte påstå. Var ligger Svalöv? Är det ett mindre ställe eller vad är det? Jag vet att det finns en del av Skåne som kollar på mina videor och ni skrattar säkert just nu. Men ibland är det svårt och ibland tänker jag en gång för mycket eller en gång för långt. Och då blir det fel. Här är 40-väg i alla fall. Jag håller på att slå i huvudet i mikrofonen där. Skalla mikrofonen. Ja, vi är här. Vi är i Svalöv. Men vad 17? Där har vi Webberöd. Där har vi Malmö, Skurup. Svalöv. Jag tycker... Här har vi Burlöv. Svalöv. Nej, vi får gå en liten bit till. Vi får göra det. Vi får helt enkelt göra det. Och då får vi in lite tid i videon, annars blir det en väldigt kort video. Men det kanske inte gör någonting. Och det är ju så på min kanal att jag bryr mig inte om längd och sånt. Och jag klipper väldigt lite. Det är nästan som oklippt. Är det. Men det vet ni orsaken till så det behöver vi inte prata om. Och någon som inte vet det, fråga. Jag är live varannan vecka. Sirenköping. Okej. Sireköping, Montessori, Kågeröd. Ja, men vilken väg är det då? Här slutar Svalöv. Svalöv tar slut där. Hej då Svalöv. Vad stod det där? Det stod bara Svalöv på den skylten, ja. Svalövs kyrka. Ja, nej, vi får gå tillbaka för det var inget fel på den vägen var det inte. Det var bara det att jag vet inte var vi är någonstans. Förutom att vi är i Skåne. Men jag kollar runt lite här och så ser vi vad vi hittar. Här, ser ni? Här har jag hittat vägnummer i alla fall. 106. Där har vi 108. Det ska vi inte till. Där har vi 102. 108, 103.
Har vi 100... Här Svalöv, ända här ute. Där har vi 101 i alla fall, så den kan inte vara nedanför där. Det borde den inte vara. Kan jag tycka i alla fall, men väg... Här har vi Skurup. Men det är inte Svalöv. Där har vi Veberöd. 102an. Där har vi... Nu vart jag förvirrad här. Går 102an bara dit? Va? Men vi kollar och ser. Där har vi Dörrör, Klagerö, Skönabäck, Sandråkar, Skurup. Här går 102an. Men 102an går där. Nu blir jag förvirrad. Finns det 202-er? Där vi Skivar. Nu vart jag väldigt förvirrad här. Men vi tar och... Går jag åt samma håll nu som jag gick alldeles nyss? Då borde jag ju... få stryk. Nej, det gjorde jag inte. Vi får kolla här borta också. Vänta, 116 stod det. Det stod väl inte... Nej, det stod inte 102an. Det stod att det var 116. Varför är ingen som säger någonting? Varför snöar jag in på 106? På 102an? Den ligger ju inte alls där. Här 108. Då måste vi ha någonting här emellan då. Jag vill se här. Där! Nu har jag hittat Svalöv. Det ligger ju här i Skåne. Det ligger inte så långt ifrån Landskrona. Ursäkta till alla från Skåne. Men nu är jag med. Jag kommer ihåg det nu när det säger, eller nu när jag ser det framför mig. Aktivt och loppos, det måste ju ligga här nere i centrum någonstans. Café och loppis, Skon, asiatiskt. Där är Coop. Svalöv, det måste vara där. Vi backar. Och vi är ju på den här vägen som heter Svalöv centrum. Heter nog inte vägen, men vi är där. Men vilken sida? Det kan ju vara på baksidan eller så kan vi vara på framsidan. Vi heter Luggudvägen. Luggudvägen, ja, vi är här. Coop. Men då borde vi vara där, så kollar vi norrutaktigt där. Och det där är ju norrutaktigt. Har vi Piccadilly där? Det vet jag inte, men vi är på hörnet på den där byggnaden där. Och vi är på motsatta riktningen. Det är inte bra. Det är inte bra att vara på motsatta riktningen. 4C, det kan stämma. Vi har Bolhallen. Den ligger nog där. Det gjorde nog. Jag tror det. Ja, men då måste vi vara precis här. Eller hur? Vi linar upp. Jag tror vi är här. Vi gissar. 5000 mitt i prick. 0 meter. 0 meter. 0 meter. Vi kör vidare. Nästa plats. En ny. Coop Konsum. Visste ni förresten att Coop hette Konsum förut? Det ligger väl Louise Sparres väg. Är vi Sparreholm? Nej, det är vi inte. För det fanns en Konsumbutik där, men den har aldrig hetat Coop. För det... Konsum försvann där innan. Coop är coolt. Ja, Coop är coolt. Här ändrar de skylt. Jaha, här ändrar de skylt. Här har vi en kyrka. Så det är fint. Det här är ett mindre ställe. Pigmus, nej. Det där ska jag inte uttala. Det var övermålat. Vi ska inte gå in på den där Louise Sparrevägen där. Men de har... Var det så att det var Prideflaggan där, tyckte jag såg. Men i alla fall, vi ska se. Här har vi kommunvapen av något slag. Är det Skåne? Är det Skåne? Nej. Här sitter de och fejkar. Och altanen i sin lilla stuga, nummer 74. Vad har vi här? Vi har 1,7 till rastplats. Jättekul att det är 1,7 till rastplats när de har en Coop-butik om bara några 100 meter. Men här såg jag ju någonting. Är det en camping? Följsam natur. Är det en naturist? Nej. Folhammar. Vitvär. Lokal info. Kreperi. Camping. Ja. Vad står det där? Det ser jag inte vad det står alls på. Men det borde finnas någon blå skylt eller sen där vägnummer någonstans. Men vi är ju i något samhälle. Det kan vi säga. Coop brukar oftast ligga centralt och inte några de här stora. Det hette Obs på min tid. Men nu heter det stora Coop bara. Hemse. Vi är på Gotland. Hemse Visby. Men därför inte det här gick ihop. 143, 144. Vi tittar här. Hemse. Men vad heter det här byhålan då? Vänta, Hemse och Vibble. Vi har upp där. Hemse, vad 17 har vi Hemse? Nu blir det snurrigt. Nordväst. Då har vi ju Visby där har vi 143 och 144 rakt fram. Var har vi 144 då? Jag har varit på Gotland faktiskt.
Rot eller ej. Där har vi 146. Det sägs ju att jag vill ha 144 här. Men det har vi inte. Här har vi 144. Här har vi 144 och 143. Kan vi vara i Coop Djungarn? Kan vi vara det? Kan det gå ihop? Vi gör så här. Vi sparar den som checkpoint. Hemse ligger Hemse här mitt på vägen här. Hemse är ganska stort. Nej, vi får kolla. Vi går tillbaka. Vi har gjort en checkpoint där. Coop Konsum. Det är ju inte stort detta ställe. Vi går åt det här hållet bara för att kolla. Gick jag åt samma håll nu? Nej, jag går söderut nu. Vi har ju vatten där. Vi kommer ju norrifrån. Så det stämmer inte. Fast det kan ju vara ut där förstås. Det är ju ut däråt. Här har vi Bruna dörr. Nej, Bruno dörren. Bruna dörren, ja. Strandcafé. Vi har ju vatten åt öst. Men det är ju öst där. Det är ju öst där. Det är något som heter Bruna dörren i Djungarn. Där har vi strandcafé. Där har vi ju. Vi är ju här. Va? Vi har ju Louise Sparres väg där. Och där har vi badplats. Vi har kärleksstigen. Vi är ju här. Ner hit. Louise Sparres väg. Men vi gick inte förbi Coop. Nej, det gjorde vi inte. För vi stod polis... Jag har snurrat till det. Vi står polis Sparres väg. Som går ner till vattnet. Ni inte tittar mot Coop. Sydväst, det stämmer. Så vi står ju här. Precis innan övergångsstället. Inte där. Där. Här. Vi trycker. 5000. 5000. Japp. Vi har en ny Coop-butik. Den sista för den här videon. Var är vi? De är uppe på 8:20 och 10-18 på lördagar. Det måste vara länge sedan. Där har vi en byggnad. Det finns... Knäppt va? De har en byggnad här. Väldigt intressant att de har en byggnad på detta ställe. Det har de på de flesta ställen. Jag bor i en byggnad. I ett hus. Här har vi en lastbil. Här har vi en bilbil. Som min barnets mamma sa när hon var liten. Skria. Då vet jag var vi är. Vi är i Falkenberg. För Skria ligger i Falkenberg. Här har vi Skria. Här är Coop i Skria. Såg det ut så där? Ja. Ja du, jag har varit inne i det där området där. För hon kände någon som bodde där. Hotell Västerhavet. Då ska vi ha nordväst. Ska vi ha vatten där. Och Skria ligger där. Ja, då ska det ligga här längs vägen. Här någonstans. Skria ost. Skria... men då ska vi se. Om det ligger... Nej, det är långt in för stan. Jag har för mig att det ligger en korsning här någonstans. Att det ligger Skria öst... Vänta, det är inte den vägen. Det är inte den som är vägen innanför här. Vad heter den här vägen? Vad Herg. Men är inte det här den vägen som går där utanför? Ängelholm... Nu ska vi se här. Där har vi Skria strand. Ja tack. Centrum. Laxfiske Skogskyrkogården. För vi är på en annan väg. Jag vet. Jag blandade ihop det där en gång tidigare. Och barnets mamma som har bodde 10 år i detta samhälle varit lite upprörd. Motellvägen, besikta. Jag vet ju inte, Skria. Där har vi Skria kyrka. Bilverkstad, Göteborgsvägen. Skria, vänta. Vi måste hitta den här vägen. Var har vi? Ja, kan man inte få se? Strandhälsan. Ja, jag vet att den heter Strandhälsan. Jag vet faktiskt att den gör det. Jag känner igen mig. Jag har varit här. Frågan är. Där har vi Coop. Då har vi E6an. Heberg. Då måste vi vända vara här ute. Vänta, är det så att den här... Vi går häråt och kollar. Jag tror att den där butiken och det området är byggt senare än... Vad som, nej, det borde finnas med på kartan. Borde det finnas, ja. Vi har fram här 150. Vad har vi 150? Här har vi 150. Men ska vi vara så långt in i Skria? Är det så långt in i 150 rakt fram så? Och 154 däråt. Vad har vi 154 då? Där, Coopslätten. Är det Coopslätten heter? Ja. Det är det här jag menar. Kolla, vägen går här. Och sen går den så. Nu hittar vi. Där har vi Skria. Här har vi en rondell precis. Vi har en rondell. Vi har Coopslätten där, kolla. Vi tittar mot Coop där. Vi har parkering. Vi tittar nordöst. Ja, det gör vi. Vi tittar nordöst. Vi är här på den här vägen. Vi har busshållplats. Så där, nej. Busshållplatsen är ju... Jag har inte framme vid busshållplatsen riktigt.
Vi är på den här vägen. Vi är där då. På hörnet nedanför. Här måste vi vara. Eller? Vi är på hörnet av den. Nedre hörnet. Här. Nu tror jag det kommer bli lite fel, men jag tror vi är där faktiskt. 5000, vi var 22 meter vi var precis där. Där. Rätt så bra gissning. Och vad får vi då? 24 999 i denna video också. Inte ett dåligt resultat, men inte 25 000. Men i alla fall, glöm inte tryck på tummen upp för att följa mina GeoGuessr-äventyr och andra videor. Under tiden kan du ta och titta på videon du ser på skärmen, där jag försöker hitta ICA-butiker. Till nästa gång, hej då!